Först och främst stort grattis. Ett bra sätt att starta sin seniorkarriär på den här på. Ja, tack ska du ha. Ja, riktigt bra. Kan inte bli bättre. Hur har tankarna varit nu sen matchen, det du utförde där och det som har hänt nu efter? Ja, efter matchen liksom, för min egen del så tänkte jag bara, vad fan hände egentligen? Men sen som lag liksom, det är bara hur skön känsla som är. Så alla är på bästa humöret och det ska vi fortsätta ha. Hur gick tankarna innan matchen då, när du visste att du skulle starta, att du skulle få den här chansen? Jag visste ju att jag skulle starta. Sen efter att man förberett sig på bästa sätt, liksom, gått och tänkt, ha bilder i huvudet liksom, på vad som kan hända och hur man ska ta sig an det. Sen under dagen har det bara känts bra. Liksom, hittade ett inre lugn liksom, och när vi kom till arena så bara, kändes det bra. Liksom. Och så tog det en minut, sen lossnade det ganska, då släpper ganska mycket va? Ja, exakt. Den starten gör att självförtroendet höjs och man kan spela med bättre självförtroende och flytet under hela matchen. Liksom. Det är ju en svår trupp att ta en plats i, men hur mycket betyder Malmö och hur mycket betyder det att ni har den här konkurrensen för din utveckling? Nej, det är såklart, det är bra att man har, vi får bästa träningsmöjligheterna för mig, att vi har många bra, vi har bred trupp som du säger, men samtidigt blir det tufft också i matcherna att jag har inte fått så mycket speltid, men det är inget jag har räknat med ändå innan säsongen, men jag har alltid vetat om att det kommer komma chanser. Det är bara att hålla tålamodet uppe. Frågan är vad du gör nu. Du är ju faktiskt bara 17. Mm. Nej, men jag följer med så får jag dricka där jag får dricka. Får du ha någon övervakare med dig? Är det någon av de äldre som får ta dig under sina vingar? Nej, jag tror inte. Jag klarar mig bra själv. Jag vet vad jag ska prata om. Bra. Stort grattis. Tack så mycket.